Gölluleden är svår att ta sig fram på med trasiga broar och liggande träd över leden. Var försiktiga när ni vandrar. Japp, det ska vi vara. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open. Här kör de som vill ha det enkla klassiska Fulufjället rakt fram till Djupeskärs entré. Vi svänger vänster till det okända Fulufjället. Jag åker i min egen vikt. Och det är liksom... Pappa, jag finns Ja. störst att hoppa. Ska vi sätta här i leden eller? Det skulle jag tro. Oj då. Gölluleden är svår att ta sig fram på med trasiga broar och liggande träd över leden. Var försiktiga när ni vandrar. Japp, det ska vi vara. Tjena. Går vi längs kanten av dalen. Och där framme tror jag att jag ser en, vad som förut var en bro i alla fall. Ska se om vi kommer över där. Ingen bro. Vi får försöka ta oss över ändå. Mest barnen, alltså hade jag varit direkt. Det är inget jättefarligt. Nu har jag knutit hårt runt regnbyxorna. Jag tror att det räcker sånt här kort val. Nu ska jag försöka gå snädda utan när det är ganska brett. Jag är ute halvvägs här. Det var för över de andra. Till vindskyddet. Risdalen och Gälles, ja, det är 5 kilometer till de här raststugan som ligger vid trägränsen, så att det är ju ingenting. Titta, 2 perfekt mogna hjortron. 14 är mogna. Perfekta är de. Det är gott? Fantastiskt. Skulle man bara ha lite våfflor. Blåbärspatrullen, det går lite långsamt. De ska plocka blåbär. Men det går ju åt lite mindre lunch då. Så det är plus och minus med allt. Nästan. Utom med jazz kanske. Härligt. Där framme, mellan träden, det där vita som man ser där. Det är faktiskt snö på Fulufjället. Vi närmar oss. Till topps!
första måltiden. Och idag blir det lite fusilli alla napoletana. Alla sås tomater. Det är någon form av... Pappa, nu är det Werner. Är det Werner? Jo, det här blir jättegott, Werner. Julefjället. Fulfjället. Finefjället. Jag sa ju det. Kommer fram till vad det Det heter. ska heta Är det varför det heter så? Julefjället. Det är bara mig. Du är så söt. Fläktade i lite så vi slipper myggen. Så att det här var en riktig panglunchställe tycker vi. Hur kan det se ut efter ett vad? Tipp från coachen. Man tar ur och torkar sina sulor lite. Gammalt jägarknep för att få fuktiga strumpor lite torrare. Ska vi göra lumpen. 3 kilometer upp. Men det är ganska mycket upp så att det kommer inte gå jättesnabbt kanske. Klockan är 4 och allt är väl. Ja, nu kommer solen. Den var inte i min prognos. Alltså det är jättemånga gift där. Okej, det här var ganska svåra tankar. Var det gott? Det var jättegott där ju. 20 kilo kola. 20 kilo kola. Nej, alltså nu. 20 kilo kola. Nu börjar vi komma upp här. Vi är väl lite, vi går längs med trädgränsen fast en liten bit ner i fjällskogen. Vi börjar få lite utsikt också. Så det är härligt. Klockan, vi har väl 1,5 kanske kilometer kvar till en raststuga som är nästa etappmål och sådär. Sen ska vi börja leta tältplats. Nu är vi väl här vid trädgränsen. Härligt! Har kämpat! Ser en gräns mellan himmel och hav som kallar. Kan nog förstå hur långt det kan nå. Härligt barnen! Bra. Låt ner vikten mot berget. Tror du kan gå upp där mitt i djungeln. Precis, snyggt jobbat. Jag ser så. Ja, det får du. Men luta dig framåt hela tiden. Känns det? Ja, men det var ju mest obanade hittills får man säga. Ja, det är härligt. Gud Alltså. herregud. Ja, men nu snart ska vi slå på Tippi. Hej jägare! Här är Galio-stugan som vi har haft som lite riktpunkt. Så vi tänkte att efter den ska vi leta tältplats. Vi är bara här i ett litet nödläge. Pappa, kan man sitta där? Ja, medan de coola / kalla barnen på nya kläder så gav jag mig ut som vanligt för att reka tältplats. Det visar ju sig lättare sagt än gjort här uppe. Det är ganska buckligt. Och lite blött. Så regnar det. Men någonstans ska vi väl hitta. Vi fick inte vara med under uppsättningen. Jag har inget stativ till den här kameran. Nu har vi satt upp den för första gången. Hoppas det håller. Vi ska hämta familjen som är där nere. Och sen får vi efterdra i lite lider och sådär. Men jag tror det sitter rätt bra liksom det. Ja, så ska vi se. Man sover där i. Det ska bli ganska nice att få komma in. Jarrå! Gillar ni Tippi? Ja. Ändå? Det här är ju så sjukt mycket bättre än ett vanligt dag. Sitta och mysa. Det är ju under fältmässiga förhållanden det här. Det störtregnade ju som sagt. Men och nu ska vi laga mat första gången här också. Nu ska vi servera första måltiden här i Tippi. Till Tor Astrid. Jag häller upp lite och ser ni vad det ryker fint. Det är kassler med nudlar, snabbmakaroner och knorrs, tomatsop vid pasta. Ljuvligt.
säga trädkompis. Ordet betyder att ni... Hjälp mig! Mina vitser! Det såg ingenting. Ja, jag lyssnar. Och då... Att det blev så, samtidigt som jag letade efter mitt ex. Ja, och då... Ja, det här har bötterna nästan i apsiden på vårt bärgan. Titta lite på kartan här. Idag är vi här vid Göljostugan. Vi kämpade oss upp för ravinen. Nu ska vi... Ja, det är en liten stigning upp till någon kam här. Sen kommer vi gå ner i lite dalaktigt här vid Göljosjön. Passera en liten jock eller å här. Och sen defilera in till Tandsjöstugan. Lilla Tandsjöstugan som vi har dyrt här. Morgonen efter. Sov riktigt bra där, hade bra med plats. Ska vi göra lite ordentligare koll. Jag tror att vi har gjort fel. Fast jag måste kolla instruktionerna. Men jag vill helst inte kolla instruktioner. Men nu borde man kanske det. Det här bruna, att man egentligen faktiskt ska dra in det. Så att man skapar... Nu ledde vi bort vattnet samlades ju lite där. Men annars har det stått stabilt och bra. Det friskade väl i lite. Men det är en väldigt fin morgon. Det har regnat en del. Det var uppe när vi vaknade så har det regnat en del. Men just nu ska vi försöka fälla tältet innan det kommer mer regn. Ska friska ännu mer framåt kvällen. Jag antar att man börjar med att plocka ihop stormlinorna så här. Sätta fast lite snitsigt så där så sitter de bra. Kommer nog döden dö. Då ska vi bara vika upp den här lite snyggt. Jag ska försöka pula in den här. Jag håller på pinnarna, tältpinnarna. Jag vill försöka linda upp den här. Ska se hur noga man måste vara. Så försöker vi. Lätt och smidigt. Ska man komprimera det här också? Lite grann sådär. Nu får det gärna vara när du är stor. Vadå? När jag somnade på min ryggsäck. I wonder how this night will be. The apple does not fall far from the tree. She said I almost died a week ago. I lost my will, I thought I'd let you know. Bra jobbat! I toppen! Juhu! Countryside, the water's so way up here. I just let it know. Wait along the corridor. Some would say they've seen me here before. Do we need to go this far? We do know who we are. Can we make this even better? Somewhere close about. Ooh, let's find out. Ja, men du är vid Tandsjön då. Här Tor säger att han ser stugorna. Det finns alltså en stor och en liten stuga vid Tandsjön. Vi har hyrt den lilla. Look at me, I'm heating up at least a third degree. Do we need to go this far? We do know who we are. Can we make this even better? Somewhere close about.
Hej, välkomna till Tandsjöstugan. Nu har vi kommit in också. Det var fasligt mycket mygg utanför. Men annars verkar det jättemysigt. Jag går lite husesyn. Här finns en liten gasolspis. Nice. Här Very cool. utsikt mot Tandsjön då. Här finns det en mysig liten kamin, så ikväll kommer vi inte behöva frysa. Det här lär man ju värma upp på ett kick. Finns lite diskgrejer och sådär. Och så kronan på verket. 4 najsiga sängar så här mitt ute i väglös terräng. Och sen här bakom, passar bra en sån här regnig kulen då. Här bakom också så har vi fin utsikt mot fjället och mot, jag vet inte om den heter Stora, den heter bara Tandsjöstugan, Länsstyrelsens. Det kommer lite ordning här i Tandsjöstugan, lilla Tandsjöstugan. Ska se om vi kan få eld i den här lilla kaminen och laga lite sen lunch på den. Firestick. Här ska vi 17 bara självantända. Ligga på 3. Den tekniken kör vi. Och att det ska vara högre. Bra! Inget. Det kommer jag. Jaha. De har redan kastat sig in, klätt av sig till kalsonger och börjat lira kort. Jag har inte kalsonger. Nej, långkalsonger. Står i köket igen här. Idag bjuder vi på lite macaroni al parmigiano. Pappa, du får det där italienska. Som vi ska förstärka med lite nudlar och laga på öppen eld. Eller på spisen. Jag menar att jag kommer att förstöra sikron. Äta maten! Men jag tog bara upp och så fick jag där. Den här går ner. Kasta. Jag såg ut som köttbullar. Jag var bara så här. Nej, det är det. Du får lite tålamod varje gång. Kolla här va? Nummer 5 från 2017 av Fjäll och Vidde. Det är bland annat det finaste höstturen. Kämpefint ute. Sylan och Lofoten och Norrfjäll, Breheim och Etnefjäll. Så. Nu har jag gått iväg på ett litet enskilt uppdrag här. Jag ska gå och titta på, tänkte jag, en mystisk lämning som kallas för Altaringen. Som ligger ungefär 2 kilometer ungefär från lilla Tandsjöstugan. Kolla. Det här är någon form av stenformation som med oklart ursprung. Men vi läste på innan så skulle det kunna vara någon form av formation som användes för att träna falkar. Men det som har gjort det lite mytomspunnet är att den har lite formen av ett altare. Tydligen är det också att det hålls en gudstjänst här varje år. Dyker den upp. Här är inget korssten. Det är en vägvisare. Står det Tandsjön 2 kilometer. Och det här. Jag har sett svartvita bilder som måste ha ganska många år på nacken. Se så där. Gå ett varv och titta här. Det här är väl altaret. Det där som är altaret. Det ser ut som en gravsten av stället. Jag kanske sa att det regnar förut. Det var en liten överdrift. Det duggar lite förut. Nu regnar det. Nästa gång. Även om det bara är en liten 4 kilometers utflykt så
ta regnbyxor. Borde bara ha några kilometer kvar till den öppna spisen. Sen ska jag hänga byxorna på tork och jacka över den varma fina kaminen. Det blir bra. Ja, och Astrid har inte gett upp, eller hur Astrid? Vad ska vi göra? Jag känner mig varm. Ja, vad ska vi göra då? Vi ska bada. Exakt. Astrid hade tänkt doppa sig här. Så att få... Härligt, Tori! Badkungarna! Torka fötterna. Har du filmat? Lukas. 5, 5, 3, 2, 1. No, hej! Vad fick du? Bara sexor. Va? Vad säger? Vad är det? Nej. Fick du Yatzy 6-or? Yatzy 6-or på 2 slag. Då har vi återställt Tandsjöstugan i det skick vi fann den. Det var jättefint att få en övernattning här. Jag brukar få säga att jag föredrar tält sådär, men 2 barn, dyngsura barn, så där komma in och få torka alla kläder och alla grejer. Det är riktigt nice. Och så har ni vägarna förbi Tandsjön här uppe på Furufjället, så kan den här stugan vara ett riktigt kap. Men nu ska vi ge oss iväg mot parkeringen, ligger 9 kilometer bort. Nu vet vi att det är ganska tuffa kilometrar. Det är en del upp och ner, det var lite klättring, det var några vad och sådär, så vi får se hur lång tid det tar. Klockan är snart 9. Men vi tröstar oss lite med att det är stora delar nedförsbacke i alla fall. Ner från fjället, så att det ska gå lite snabbare av den anledningen. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air.
countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday, baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey, come on now and take my hand. Hey darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey darling, you know we're gonna have a really good time, driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your... Här är också torsdag min 7:e övernattning. Så att nu kämpar vi på. Prenumerera gärna om ni vill hänga med på övernattningarna. Ska vi se vad nästa tar oss. Skärgården har vi pratat om lite grann, skulle kunna bli ett augustiupplägg. Kanske Blekinge. Who knows? Vem vet vad vindarna tar oss? Okej, correction, det är jag som tar oss med bilen, inte vindarna tydligen. Men häng gärna med i alla fall, och kul att ni hängde med på den här turen. Hej hej! Glöm inte att kolla för att nästa äventyr, eller om ni har missat något. Och likea, prenumerera och slå på ringklockan för att aldrig missa några videos här på kanalen. Hejdå! We can look back someday.